Hej hej allihop och välkomna till min kanal, mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till Stranded Deep här på min kanal. Tänkte vi skulle leka lite idag i det här spelet. Kom en uppdatering, intresserad av vad det är som är nytt. Och det visar sig att det är rätt många saker som är nya och en del saker som har förändrats. Som sagt, kommer nog inte visa allt kommer jag inte göra, men om istället det som jag har sett kommer jag visa. Sen är jag lite orolig över en sak. Jag tror de har fixat det här nu. Att det inte går att elda saker på en foundation. För de här vatten med hinkarna här har stått här väldigt länge nu. Har de gjort. Och det är fortfarande saltvatten! Det är inte sötvatten. Jag kan inte dricka det här. Men vi kan ta och titta på klockan lite fort. Oj, det är ingen klocka. Det är en klocka. Vi har fyra parametrar här nu. Vi har bara haft tre innan. Tittar ni längst bort till höger där nu så är det en massa sätan. Tydligen så kan man, måste man sova i det här spelet nu plötsligt. Det har vi inte behövt göra innan. Men som sagt, vi måste fixa vatten här först. Vi måste dricka någonting. Vi tar en kokosnöt tar vi också. Och dricker. Så att... det gick inte upp någonting. Det gick inte upp någonting ju. Mot vad du har gjort innan. Det är ju nästa, jag har gått upp... är det 4 eller 5 sådana här bara tror jag. Hur mycket mat har vi? Vi har 1, 2, 3, 4, 5. Och vet du den här? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Måste man äta 2 stycken halva nu också för att få en bar då? Vad har hänt med det här spelet? Fortfarande lite sjuk. Jag har sett att det... eller sjuk är jag inte, men jag är lite förkyld. Jag har sett att den som har skrivit i kommentaren också och frågat och ja, det stämmer. Gör det. Vi ska se här. Nej, 3 bara. Det betyder att vi måste få tag i sötvatten. Man kollar här en gång till. Nej. Saltvatten, saltvatten, saltvatten. Men, som sagt. Det finns lite nya saker vi kan göra. Vi har shelter bland annat som vi kan göra. Inte funnits innan. Sen nu också så måste man göra lashing. Det har man inte behövt göra innan. Det har man kunnat få ut av de här juckaplantorna. Men det här är nytt nu. Nu måste vi krafta lashing. Och för att krafta lashing så behöver vi någonting som heter fibrous plant. Jag tänkte bara visa lite snabbt vad det är för någonting. Vi har en juckaplanta här. Vi hade en jockeplanta här någonstans tror jag. Nej! Här har vi! Här har vi jockeplanta. För att få de här Fabulous plant nu. Titta! Fabulous liv. Vi får dem ifrån jockeplanta nu. Får vi istället för lashingen. Och sen att vi kan gå in på lashing. Fabulous plant. Men de heter liv. Okej. Okay. Och sen craft. Nu får vi ett flashing. Det är också lite nytt. Det har inte varit innan. Men som sagt. Vi måste ha vatten. Måste vi ha. Finns det lite nya tekniker. Och få vatten tydligen verkar det som. Jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde ta och bygga något utav dem. Så går vi in i byggmenyn här igen. Så. Har vi någonting. Längre ner här. Och jag nu kommer ner här. Och lite. Så. Här har vi lite nya saker. Vi har någonting som heter hobo stove. Som man kan koka saker på. Vi har en smoker, ett rökeri. Och sen har vi någonting som heter water still. Och water collector. Och det jag tänkte vi skulle bygga först och främst. Utan jag tror vi kommer bygga mer än en sak tror jag. Det är den här water collector. Som jag är lite intresserad av. Men för att kunna bygga den. Så behöver vi en fire spit först. Och den har vi där. Och för att kunna bygga den behöver vi en fire pit. Så vi tar och börjar hela från början. Vi behöver en campfire till att börja med. Behöver vi. Så inte tillräckligt nära pinnarna. Nu ska vi se. Nej, vi behöver en campfire först. Vi behöver bygga rätt mycket faktiskt för att få i ordning på den här mojängen. Kan vi bygga den? Vi tar och bygger den där. Känns som att det är väldigt ojämnt där i alla fall. Nu ska vi se. Sen så behöver vi bygga en campfire pit. Sådär. Och sen en fag campfire spit. Har vi också alla saker till?
sådär. Den här är också ny, va? Den här har inte sett ut så här. Det var ju bara tre pinnar som har stått i ett tält, va, nästan, om jag ska säga. En som är tipi. Har det inte varit det? Jag tror det. Men, nu ska vi se. Kan vi bygga den här water collector nu? Nej, det kan vi inte. Inte där vi står, men här ska vi nog kunna bygga den. Där. Nu har vi allting. Vi behöver även en presenning också. Så, nu ska vi se. Ställer vi den? Hur funkar den här nu? Hold to interact. Jag menar, om vi går in här på menyn och tittar här igen. Om vi tittar, det är nog lite svårt att se här. Men tittar vi på den här bilden här, så ser det nästan ut som det hänger hinkar här under. Så jag tror att vi gör så att vi... Vi tar en av de här hinkarna här borta. Är det fortfarande... Det är fortfarande saltvatten här, eller? Kan vi ta och hälla ut det här saltvattnet på något sätt? Är det, ut, är det inget vatten nu? Kom igen! Inget vatten! Nej! Kan vi ta... För jag tror att det här är... Nu är det fem vatten... Nu är det fem tomma vattendroppar där. Det måste betyda att den är tom. För jag tror även att den här presenningen samlar upp regnvatten, tror jag. Men vi ska prova en annan sak. Vi tar och fyller upp den här med saltvatten och ser ifall den mätaren ändrar på sig. Sådär, nu har vi en hink med saltvatten. Fortfarande kvar våra plantor här förresten, eller som vi byggde i förra. Nu är det vatten där i. Men nu är ju det där... De här måste ju vattnas förresten, ser jag. Men nu är ju det här saltvatten i det här. Kan vi tända eld på det här? Kan inte fylla med vår vattenflaska. Frågan är, plingar det här när det är färdigt här? Hur vet vi att det här är sötvatten sen? För nu måste det här vara saltvatten. Bara titta här borta lite fort. Det är fortfarande saltvatten här. Vi måste ju ha riktigt färskvatten så att vi inte törstar ihjäl. Jag tror att vi låter den sitta här ett tag och sen tittar vi på något annat som vi kunde bygga också som var nytt. Som bland annat den här smoken tänkte vi skulle bygga också. Den här waterstilen tror jag bara är någon vattenkollektor. Tror. Lite osäker. Men vi tar och tittar på den här. Den kan vi bygga nu direkt tydligen. Den här smoken. Om vi tar kraft. Vart kan vi sätta den någonstans då? Kan vi sätta den här borta? Jag tror att vi måste ha en egen eld för att kunna göra den. Så vi tar och gör en campfire först. Så där har jag stenar så det här räcker förresten. Och sen tar vi en campfire pit. Sådär. Och sen ska vi ha en smoker. Nu tror jag vi kan bygga den. Varför kan vi inte bygga den för? Det står ju att vi har... alla saker. Varför funkar inte det här för? Vi har en fire pit. Har vi? Campfire, campfire pit. Det är det vi har byggt nu. Och vi har även pinnar. Och vi har presenning. Och vi har lashing. Varför går den inte bygga för? Har det med att göra att det står i en sluttning? Det ska det inte behöva göra. Ta med lite... lite pinnar och då stenar vi kvar och bygger... Här borta kan vi bygga den här. Här ser det ut att vara lite platt bara för att vara säker på att det inte har med det att göra. Att det är en liten sluttning där. Så vi tar och bygger en campfire. Sådär. Och sen tar vi och bygger en campfire pit. Nu ska vi se, vad behöver vi för smoking? Vi behöver pinnar, presenning och lashing. Vi tar och hämtar det också då. Nu ska vi se, den här smoken ska man tydligen kunna använda för att saker och ting som man äter inte ska spoila lika mycket. För saker och ting kan ju spoila nu i spelet. Det vill säga att det blir dåligt.
Så man ska kunna, tydligen kunna röka saker nu så att det inte ska spoila lika fort som innan. Wow! Vart skulle du upp i sändning? Nu ska vi se. Se! Smoker. Nu har vi allting vi behöver. Kraft. Ah! Där! Gick till sättan. Lite konstigt faktiskt. Frågan är... vad kan vi röka för någonting nu? Ser det ut här förresten? Är någon ändring här nu? Är det fortfarande... om vi tar den här hinken nu. Fyller vi den här nu? Nej, vi fyller inte flaskan. Vad är du för någonting? Nu är du... bucket står det bara. Vad står det mer? Det står någonting mer! Just vår kollekt. En cooking seawater. Men vad är det för vatten i den här nu? Det är fortfarande seawater. Hur får vi vanligt vatten? Hmm. Vi tar en av de här hinkarna. Här gör vi som vi har sjövatten i. Kan vi sätta den på campfiren här? Nej, det kunde vi inte göra. Kan vi sätta den på den spitten där? Där ska det bli vanligt sötvatten i alla fall efter ett tag. För där vet vi att det kokar. Så frågan är, den här hinken här uppe. Nu står det till med bucket of seawater. Det gjorde det inte innan. Den här uppe är nog bara en vattenkollektor då. När det regnar antar jag. Sen så borde vi göra så att vi tar och häller ut den här hinken igen. Kom igen, ut vatten! Den är tom nu. Nu är det tom. Och så tar vi upp sätter den där uppe. Men! Vi skulle behöva ett spjut. Jag tror inte vi har något spjut va? Det värsta är att jag tror inte vi har några stenar heller. Vad har vi spjut någonstans? Där har vi... här uppe va? Där har vi det. Stone tool. Vad är det för någonting? Vad är stone tool för någonting? Är det något nytt det också? Finns ingenting som heter stone tool. Däremot så tror jag de är... oh, där hade vi stone tool. Så vi behöver två stenar för att göra ett spjut. Jag tror vi får ge oss ut på lite jakt faktiskt och se om vi hittar några stenar. För de gick ju åt alla de stenar jag hade till de här campfirena nu. Jag undrar egentligen, jag tror inte jag hittar några stenar på den här ön. Jag tror jag har varit runt och letat eller samlat upp allt material redan som finns på den här ön. Men vet inte, man vet aldrig. Jag skulle gärna vilja göra den där hobosto som fanns också, men för den behöver man en tunna. Och en tunna är någonting som jag inte har hittat än. Vad är du? Inget intressant. Frågan är om det börjar nog bli natt snart va? Men det är ett tag till kvar innan det blir natt. Hittar inga stenar alls gör jag inte. Där har vi en sten, men vi behöver två stenar va? Jag tror vi behöver det där. Ja, två stenar behöver vi. Nu är vi lite däck. Där! Du är sten! Du är sten! Sådär, nu ska vi se om vi kan springa tillbaka och göra en stone tool. Innan så hette det ju rock shard, gjorde det ju. Ska vi se om vi kan fiska, få lite fisk och lägga i den här smoken och se om det blir rökt fisk, rättare sagt. Jag vet aldrig med det här spelet. Som sagt, det här är en ny uppdatering också så det kan ju vara lite buggar. Förut så... är ju det här ett spel som... det är mycket buggar i huvud taget. Vi ska se här nu. Nej, då ska vi ha. Stone tool. Kraft. Vänta här nu. Vi är fortfarande kvar en sten här. Jag förstod att vi behövde två stenar när vi bara behövde en egentligen. Ja, strunt samma. Vi ska se här, vi ska ha ett spjut.
pinne, stentol och clashing. Sådär. Boom. Nu har vi ett spjut. Ska vi se om vi kan hitta lite fisk också. Nu börjar det bli natten mot sig. För nu börjar det mörkna lite. Där! På fisk. Sardin! Kom hit. Det är väl bara sardiner här inne vid land, tror jag. Jag tror vi simmar en liten bit ut och ser om vi inte kan få lite större fisk. Det är väldigt grunt här också. Här. Vad är du för någonting? Pilchard, är du också lite fisk? Vad är lite större fisk vill jag ha? Jag bara hoppas att vi inte möter på någon haj här ute också. Oh, just det, vi har skugga i spelet också. Så det är inget, det är inte nytt för det här uppdateringen. Det har vi haft innan också. Finns det inga fiskar som är lite större här? Det verkar inte sådär. Kom hit! Sardin! Kom hit! Kom hit! Ska jag säga, nu tyckte jag såg någon större fisk. Hade vi någon? Nej, det var lejonfisk var det. De ska vi akta oss för. De är giftiga däremot. Där har vi en fisk! Du är jättesnabb ju. Vad är du för någonting? Kom hit! Diskus! Här har vi lite arsar också. De kan vi ta. Nu behöver vi luft. Men som sagt, jag tror att vi ger oss in igen. Nu har vi lite fiskar på. Och så tar vi och slänger de här fiskarna på den här röken. Eller smoken gör vi. Sen tror jag faktiskt att vi gör så att vi väntar tills det blir en ny dag faktiskt. För det här spelet är... Det är mörkt i det här spelet. Då är det väldigt mörkt där. Så man ser inte så mycket. Ska se, kan vi få någon fisk på vägen in här också kanske? Kom igen då! Fisk! En sak som jag har fått för mig också sen de senaste uppdateringarna, det är att det inte är lika mycket hajar eller rocker i spelet överhuvudtaget. Eller likadant sköldpaddar. Det är väldigt lite sånt i alla fall i spelet, känns det som. Ska bara ta en liten titt på de här. Nej, buckets i water. Så det har inte blivit sötvatten än där i. Och... Ah! Titta! Nu har vi vattendroppar här. Även att det inte har regnat. Hör ni droppljudet också? Så du samlar den vatten nu. Så den borde ju funka då. Det borde vara sötvatten där i. Jag säger borde. Det är inte säkert. Men vi ska se här. Hur funkar... Okej, de här grafikbilderna är fortfarande lejonfiskar. Om vi tar och... Hur funkar det här nu? Oj, nu åt jag den. Nej, inte... Nej, jag vet att jag åker äta den. Hur funkar... Hur kan vi lägga saker... Är det här verkligen rätt? Det här känns fel. Det är verkligen så man gör. Vi tar och... kokosnötter kan vi spoila nu också. Så vi tar och delar en sån här. Och lägger på halva där också. På kokosnötthalva. Inte äta. Vi tar och lägger den. Nej, inte där. Vi ska ha den här uppe. Som sagt, jag vet inte vad det här är rätt väg att gå rätt, som sagt. Men kan du inte ligga där uppe? Är det där du försöker säga mig? Nej, det verkar inte sådär. Eller så är det jag som inte, som är klantig och inte får dit den. Nu! Vad tror du vägen nu? Nej, jag tror jag så att vi tar och tänder upp här så får vi se på den där... Fiskarna kokar överhuvudtaget, tror jag vi gör. Nej, det är... Nu! Sådär! Nu har vi kokosnötssalva där. Så får vi se om de blir rökta här eller inte, som sagt. Hot inte rökt, då släcker vi bara elden. Ja, det gör vi. Så det är ingen skillnad där. Men som sagt, jag återkommer när det har blivit lite dag. En annan sak, förresten, kan vi...
vatten här nu. Ska vi fylla vår vattenflaska nu? Kan vi inte fylla vår vattenflaska? Jo, nu! Och så dricker vi. Här, det är ju bara en vattenbar där också då. Så det verkar som att vatten är någonting som man verkligen måste samla på sig här. Och där nere är det fortfarande bucket of seawater. Men som sagt, återkommer när det har ljusnat lite igen. Får vi se om det har hänt någonting med de här fiskarna och vattnet här borta. En ny morgon i vårt underbara strande deepspel på vår favorit. Med vår favorit skugga, antar jag. Men i alla fall, det har hänt lite saker här nu under natten i alla fall. Det har fortsatt och koka upp lite vatten här, men det gick upp det. För som sagt, vi har väldigt låg vattennivå har vi. Men den här hinken under här, den är fortfarande bucket of seawater, ser jag. Så jag vet inte fan det här mekaniken inte funkar riktigt, att det inte kokar vatten på en sån här campfire. Det har ju kunnat göra innan. Det har kunnat göra. Men som sagt, den här röken är borta däremot. Det är visst slocknat här. Men tittar vi på fisken här nu så står det smoked pilchard har vi. Och vi har smoked archer. Så den här röken funkar i alla fall. Gör den. Men däremot kokosnötshalvor. Verkar inte ha funkat i alla fall. Med kokosnötter verkar det inte ha gjort. Vi tittar på food här. One serving står det. Och på de här pilchardarna så står det också one serving. Så det ger väl inte mer mat tydligen. Verkar det inte som. Utan det är väl lika mycket som innan. Alltså sådana här bara tänkte jag på. Men jag tänkte vi skulle ta och bygga en till sak i det här avsnittet i alla fall. Utan de här saker som är nya. Vi har ju det här som heter shelter har vi. Och det är riktigt viktigt att ha ett sånt här shelter numera, nu för tiden. Är det. Om vi tar och tittar på det här sheltet. Vi behöver 3 pinnar, 4 palmlöv och en lashing. Vi ska se om vi inte kan hämta palmlöv. Jag tror vi har det. Här har vi det. Sådär, har vi 4 palmlöv. Och sen ska vi säga shelter och craft. Ska vi bygga den någonstans? Ska vi bygga den här borta också då kanske? Jag kan sätta den här. Jo, anledningen till att det är viktigt att ha ett shelter nu. Eller en säng. Som vi byggde i förra avsnitt så byggde jag en säng och ställde in här. Det är för man inte kan spara nu när som helst i spelet. Bland annat. Förutom också att man behöver sova nu i spelet också. Kan man inte spara det som helst i spelet som man kunnat göra innan man kunde spara med att gå in på menyn och sen save. Men nu står det så här: you must craft a shelter or bed and use it to save. Så det går inte att savea längre. Man behöver antingen ett shelter eller en säng som vi har där inne. Så vi tar om vi tar här hold to interact så kommer det upp här sleep. Do you want to sleep och save. Och så får man trycka på save om man vill savea. Eller sleep om man vill sova. Men nu behöver inte vi sova. Ser jag. Men som sagt. Det här. Förstår man inte riktigt på. Nu verkar det så lite samlas något vatten där uppe heller. Det är väl vatten i den här hinken va? Nej vänta här nu, den här hinken är tom. Fyll knapp. Den hinken är ju tom nu. Vänta här nu. Fungerar den här på ett annat sätt då? Då måste vi ha en full vattenhinke för att det ska bli vatten i den här överhuvudtaget. Jag antar då att det är så att i och med att vi har en hink här med vatten så förångas det här vattnet och det samlas upp i presenningen här och rinner ner i den hinken. Är det rätt? Kanske? Det kanske till och med står här. Jag tittar inte så noga. Där, water collector.
can use to be boiled salt water from one container collected to fresh water. Ja. Antingen så är det så att man måste ha en hink med vatten här under då, så att det förångas och sen samlas det i presenningen och så rinner det ner igen inne här. Så är det färskvatten. Lite komplicerat. Tar lite lång tid att få färskvatten också som sagt. Men! Som sagt. Ser att tiden börjar rinna iväg. Bör ni göra. Och vi avslutar dagens Stranded Deep här. Åh, vad svarta de var. Ja, det var de. Nej, vi tar och avrundar dagens avsnitt här utav Stranded Deep. Och imorgon blir det Subnautica för er som undrar. Och på måndag så kanske att jag släpper en video då. Brukar inte släppa video på måndag. Men det kan bli så att det kan komma ett Far Cry-avsnitt då. Vi får se helt enkelt hur det blir med den saken. Men jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera. Om ni vill se mer utav mig, Jumbobee. Så vi passar på och tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång.